Hejsan, jag heter Hampus Hector. Jag spelar bas i Chain for Alex. Jag tänkte bara, när jag ändå sitter här, att ja, men, jag kan ju visa lite vad vår replokal är och hur den ser ut. Kom med! Attention, pussy shopper! Välkommen till min replokal, som jag gärna vill kalla den. Här inne har vi allt som man behöver för repa. Vi har en bas, vi har lite gitarrer, fysiska. Vi har en kajong, lite förstärkare, en soffa. Soffan gillar vi väldigt mycket. Vi har ett trumset, jag vet inte om jag sa det, men som sagt, trummis. Vi har en trummis och han är väldigt demokratisk kanske, nej. Han röstar väldigt mycket för Centerpartiet, så han har valt att dekorera lite här med tavlan. Han gillar den väldigt mycket, han lever för den. Exakt, här har vi lite mickar, vitt skåp, nästan obligatorisk för replokal. Det brukar kunna vara lite kyligt här. Både på sommaren och särskilt på vintern kan jag tänka mig. Så att, jag har ett element. Men ja, det var ungefär allt för mig. Men andas lugnt så ses vi.